Hej och välkommen till Nyheter på lätt svenska. Vi börjar med viruset corona. För Många länder stoppar nu det vaccin mot corona som kommer från företaget AstraZeneca. Det beror på att några personer som har fått vaccinet har fått blodproppar. Nederländerna, och Irland och Danmark är länder som stoppar vaccinet. Sverige kommer att fortsätta med AstraZenecas vaccin. Tyskland nu. Där var det val i två regioner igår. Tyska förbundskanslern Angela Merkels parti, kristdemokratiska CDU backar och fick sina sämsta resultat någonsin. Enligt en undersökning gick det gröna partiet framåt. Nu till Syrien. För idag är det tio år sedan kriget i Syrien startade. Det var 2011 som människor började protestera mot ledarna. De ville ha frihet och rättigheter. Sedan blev det krig. 12 miljoner människor är på flykt och runt en halv miljon människor har dött i kriget. Vidare till Italien. För Vulkanen Etna har nyligen haft ett utbrott där. Och Etna fortsätter att mullra. Vulkanen sprutar bland annat eld och glödande lava Flera städer ligger nära vulkanen och man är nu lite orolig för nya utbrott. Idag är det den 15 mars och det är också NPF-dagen. En dag för att tänka på de som har neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. Greta Thunberg känner många igen som klimataktivist. Hon har Aspergers syndrom. Hon tycker den här dagen är viktig. Exempel på andra funktionsnedsättningar är autism och adhd. Och en diagnos som adhd kan sätta stopp för möjligheten till vissa yrken till exempel som brandman. Det beror på att den som ska dyka in i rök inte får ha några problem med att koncentrera sig. Det har myndigheten Arbetsmiljöverket bestämt. Joel Öberg från Tierp har klarat alla tester som krävs för jobbet. Ändå får han inte bli brandman. Det beror på Arbetsmiljöverkets regler. Joel Öberg har nämligen diagnosen adhd. Jag har klarat igenom alla testerna. Det faller på att jag har adhd. Arbetsmiljöverket kräver alltså att en brandman som ska dyka in i rök inte har svårt att koncentrera sig. Ja, jag klarar inte av att stå i kö, Det blir jobbigt. jag klarar inte av möten jag klarar inte av saker som jag tycker är tråkigt. Däremot saker som jag tycker är roligt, som till exempel räddningstjänsten. här, Då, då har jag inga problem med att göra grejerna. Joel Öberg får stöd från den högste chefen för Uppsala brandförsvar. Det är där han vill jobba. Hon säger att man borde kunna ta personliga beslut, alltså se på hur just en enskild person skulle klara jobbet. Jag fungerar bäst under pressade situationer. Jag fungerar jättebra. Och det, så har det alltid varit. I lördags vann 19-åriga Tusse Kisa Melodifestivalen. Det blir alltså han som får representera Sverige i Eurovision song contest i Rotterdam i maj. Och han slog också ett rekord. Aldrig någonsin har så många människor röstat på ett tävlingsbidrag. Nu vädret. Det blir lite regn i söder under morgonen men på dagen blir det uppehåll och goda chanser till sol. Men uppe i norr blir det lite mer moln. Det blir mellan plus fem grader till fem grader kallt. Det var allt från oss. Hej då!